Jag har funderat på att vi tränar ju mycket alltså, så att vi blir duktiga piloter på egna moment. Så där. Men jag skulle vilja sätta ihop all kunskap till ett stor händelseschema. Och då tog jag den här U137 och så döpte jag om den till 237 för det är en variant på det hela. Alla vet ju vad som hände på den tiden. Men det kunde ju ha hänt någonting annat istället. Och så det är 27 oktober 81 och det är en tidig morgon, solen håller på att gå upp och vi har då ombaserat till flygbaser längs kusten. Och det är alltså då en rysk viskubåt som har, man hittade igår kväll på strax norr om Anapa. Och vi har två hemvärnsplutoner som bevakar ubåten och säkrar den. De ligger ungefär en kilometer ifrån ubåten, så håll ordning på de gubbarna. Ryska krigsmakten har gått upp i beredskap och fartyg har lämnat hamnarna. Och ryska utrikesdepartementet säger då att ja, det var ju maskinfel och de råkade köra vilse. Och de ska fixa ubåten och hjälpa den hem. Och statsministern sa ju då att nej, vi ska ta hand om ubåten. Och orden är då håll gränsen, bevaka ubåten. Det var ju läget då den morgonen efter ubåten hade hittats. Och vad kan hända då? Ja, det ska vi se. Ett alternativ till vad som kunde hända. Utgångsgrupperingen är ju då Krymsky. Där ligger två grupper, vitt och röd. Och det är attacken som står där. Sen har vi två jaktbaser, en grupp på Anapa och en på Novo. Och, Fregelensky ligger jakten på och sen spaning på Novo. Och det är alltså två rotar men en är bemannad nu så att det duger. Alla baser går att användas för tankning, laddning och reparation. Det är, däremot så är det bara Krymsky som har luftvärn som kan skydda basen så resten är oskyddade. Bra väder, 6 meter per sekund västlig vind, Helge 1013, spridda moln på 2500 meter och bra sikt. Så vi har inga bekymmer med väder eller någonting sånt här. Och läget då är ju precis som då att ryssarna satt igång med störning av radar och radio så att vi kan inte identifiera saker och ting eller målbestämma dem. Så att alla flygförband måste vara beredda på att själva söka upp mål. Och utifrån rapporter från spaningen. Så spaningen är väldigt viktig för att vi ska få veta vad händer. Det är fred. Så IKFN gäller. Vi får alltså inte skjuta och bomba. Förrän Sverige anfalls. Om det anfalls. Så att det här är ju lite ny situation som vi inte har tränat på. Men allt som dyker upp, de ska identifieras och avvisas. Och det innebär ju då att en lägger sig bakom, skyddar ettan som går fram och identifierar. Och sen vingtippar och svänger iväg. Visar vägen bort från Sverige. Och förhoppningsvis ska de lyda order också. Men är det så att vi blir anfallna och beskjutna och någon blir nedskjuten. Då gäller eldtillstånd till alla enheter och då är vi i krig. Men det kommer alltså meddelande om det och innan dess så är det fred. Kobran finns i drift. Den skickar text och ljudmeddelanden. Så det gäller att kolla om det sägs någonting eller skrivs något i uppe övre högra hörnet hela tiden. Och bedömningen är då att ryssarna kanske försöker frita ubåten och boxera hem den. Eller förstör den för att kunna förneka att ubåten har varit här. Så vi måste skydda ubåten mot allt. Och risken är nu störst på, i gryningen baserat på elintdata, ni ska få se det. Men vi har ju ett starkt försvar så vi ska ju hota dem så att de inte anfaller. Ryska marinen har korvetter, lastfartyg, boxerare och landstigningsfartyg. Flygförbanden är Tu-142, MiG-23, Su-24. Hur mycket vet vi inte som är tillgängligt. Det finns inget kommersiellt flyg. Det är alltså förbjudet för civilt flyg i området. Så något sånt behöver ni inte oroa er för. Elint har flugits och visar då ett antal signaler. Två av dem är av radartyp som används av ryska marinen. Men vi har inte identifierat om det är ryska marinen eller inte. Men det ger ju en bild av vad kan det finnas saker att undersöka. Det är ju intressant då för spaningen det här. Orden är då från eskadechefen
Viktor Röd, grupp 1 och 2, attack. Ni ska ladda för sjömål. Ni väljer själva vapen. Det är gruppchefen som beslutar om vapentyp och fördelning på flygplan. Målen kan vara krigsfartyg då med starkt luftförsvar. Det kan vara lastfartyg, bogserare, landstigningsfartyg. Och det kan finnas många grupper med fartyg. Hög beredskap då för anfallsorder västerut. Och ni ska då alltså ligga vid Anapa i väntläge. Ni får själva söka efter mål med radar och visuellt. Ni ska vara beredda att anfalla markförband vid ubåten om ryssarna landstiger och försöker ta eller förstöra ubåten. Men ubåten får inte skadas. Flygplanen är inte laddade nu utan de står tankade i hangar. Och stickan har då en färdväg till Anapa där ni ska ligga i väntläge. Sen finns det då en rutt över havet men den är bara påhittad. Så att efter laddning starten emot Anapa ligger i väntläge och väntar på anfallsorder. Och där ligger ni tills den kommer. Frågor från grupp röd. Solklart. Jag ingår inte i grupp röd. Men det här hände 1981. Då, ja. tror jag inte robot 15 fanns. Utan om ni ska ha robot så blir det nog robot 04. Ja. Då är det väl det som gäller då. Det är tyvärr och sen, robot 04 fungerar ju så fruktansvärt dåligt mot Grisha och sånt där. Det kan ju behövas. Men det var väl vad vi hade på den tiden. Ja, men den verkliga roboten var ju mycket kraftigare. Den var ju lika minst. Den var till och med större. 50 kilo större sprängladdning än vad robot 15 har. Så det är ju fel i DCS. Men de ändrar ju aldrig på det. Ja, det visste jag inte. Sen en annan liten sak när vi pratar om det här. Det var ju överbefälhavaren som fick uppgiften, men den som fick uppgiften var MB Syd. Okay. Vet ni vem som var MB Syd? Var det du? Nej, generalen Olsson. Ah. Som senare blev både CE1 och flygvapenchef och dog för en månad sedan ungefär. Fantastisk människa. Mm. Han var den som höll i det hela MB Syd. Ja. Bra, men vi tar det vi har i spelet, för det är ju trots allt ett spel vi håller på med. Men det är röd, grupp 1 och 2, attack, uppgift. Den är flexibel. Jakten är uppdelad på två baser, grupp 1 och 2. Och uppgiften är då spärrbana längs kusten, en utanför ubåten och en längre söderut. Identifiera och avvisa. Om eldtillstånd utfärdas, då får vi skjuta ner allt ryskt som dyker upp. Och beredduppgiften är ju då att skydda spaningen gul, grupp 1 och 2, över havet om de behöver hjälp. Och röd 1 och 2 om de går ut över havet mot sjömål. Så att de inte blir anfallna av rysk jakt där ute över havet. De flygplanen är laddade och de har även beväpning robot. Och motorerna är startade, spärrbanan finns på stickan. Så det är bara att ladda stickan och sen omedelbar start och påbörja spärrbanan. Och det är fyra brytpunkter, de första fyra är spärrbanan. Så när man kommer till fyran så måste man manuellt byta tillbaka till brytpunkt 1 för att kunna fortsätta med spärrbanan. Det har vi tränat på förut någon gång. Stellan gjorde en sån här spärrbanövning. Är det olika spärrbanor för de olika rotarna som... Det är två spärrbanor, en för grupp 1 och en för grupp 2. Ja. Så att hade vi varit fyra flygplan i varje grupp så hade vi fyllt en spärrbana. Nu blir det väldigt spritt för att hålla spärrbanan med två flygplan, men vi får göra så gott vi kan. Då kan jag berätta hur vi gjorde i verkligheten när vi bara var två. Ja. Då flög vi inte en hel spärrbana enskilt utan då flög vi i försvarsgruppering spärrbanan fram och tillbaka, två stycken. Okej, okay. Ja men då kan vi göra så. Det är inget som hindrar det. För då har alltså vi försvarsgruppering 1,5–2 kilometer rakt 90 grader ut åt sidan. Och ja, så vänder man och tillbaka så man skyddar varandra hela tiden så att säga. Ja. Då, så fick man göra när det inte fanns fyra stycken va?
Ja, då gör vi så. Eftersom det var aktuell taktik. Ja. Bra. Spaningen då. Gul grupp 1 är ju bemannad. Det finns uppdraget är ju att spana dels längs kust och dels över hav. Och det är ni som ska då kolla, händer det något och vad händer ute på havet? Nu är ju bara grupp 1 bemannad och de har då uppdraget att spana ut över havet. Den gruppen, det är uppdraget att spana längs kusten, det kan ni byta till när ni har gjort uppdrag 1. Så ni får byta mellan alltså flygplanen i grupp 1 och grupp 2. För då blir det spaning längs kust och spaning över hav. Och försök att spara elintdata, tanka och starta igen efter varje uppdrag. Flygplanen är laddade, motorerna är igång och spaningsrutten finns på stickan. Så det är bara att ladda den, omedelbart star och börja spana. Och sen rapportera löpande allt ni ser och hör. Ser ni mål, rapportera ruta och typ. Och ser ni radarbelysning så rapportera vad är ni och varifrån kommer radarbelysningen. Då får vi andra en aning om. Det är kartrutan. Så F10-kartan kan man se då alltså målrutor på. Det kommer en bild på det strax ska vi se. Kan ni målfotografera så gör det. Vågar ni inte så gör det inte. Det viktiga är ju att ni rapporterar och överlever. Har vi motmedel på flygplanen? Ja, ni har motmedel på dem. Det lär ni behöva förmodligen om det finns något där ute. Så här ser kartan ut. Alltså, så att längst uppe i översta vänstra hörnet har ni en röd stjärna, det är ubåten. De röda, de blå rutorna, det är hemvärnsförbanden som bevakar och skyddar. Vi har då alltså en spärrbana utanför ubåten och de flygplanen kommer då från Anapa, den jaktbasen där. Attacken kommer då inifrån landet och de alltså gör sig i ordning så går de och lägger sig ett väntläge vid Anapa i väntan på order. Den andra jaktgruppen ligger utanför kusten för att skydda egna baser och den kuststräckan och kommer då från nedre högra hörnet, den jaktbasen där. Spaningen ligger då vid kusten nära vattnet. Det är två rutter inritade, den ena är kustnära, det är alltså då spaningsrutt längs kust och den andra är över havet, en sväng runt för att se vad som finns där ute. Rutorna ni ser här, de har alltså två bokstäver, två siffror som en kod. Och när man zoomar in kan man se den koden på F10-kartan. Och det får vara utgångspunkt för all sån här observation av fiender. Frågor på det? Det finns vägbaser, ett halvdussin ungefär, som har aktiverats i området. De är bemannade, men vi använder dem bara om huvudbaserna slås ut. Ja, ni får använda dem om ni vill, men huvudbaserna är ju förstahandsbasering. De har kapaciteten 4 flygplan på marken samtidigt som kan tanka och ladda samtidigt. Man kan landa en hel division på 8 flygplan, men då får de andra gruppen stå och vänta. Och kanaladan då för samordning av landning även på vägbaserna. De fungerar så att man landar på en vägsträcka, sen taxar man fram till en bastropp för tankning. Sen fortsätter man framåt och startar på nästa vägsträcka, så man vänder inte. Och det är det som gör att man kan få igenom fler flygplan på samma bas. Stickorna innehåller då att brytpunkt 6, 7 och 8 är 3 olika baser för varje grupp. Ni hamnar inte alla på samma, utan det är olika baser för alla grupperna. En bild är exempel att i det här fallet så har man då lagt farpen i en vägböj och sen så har man då en ost-västlig vägsträcka som man då kan alltså landa på, taxa fram till farpen, fortsätta fram och sen starta söderut. Eller tvärtom, landa norrut, taxa fram till farpen, tanka och sen fara iväg, starta österut. På en del ställen finns det sådana här vägkostningar så det går att vända om det skulle köra ihop sig fullständigt. Men tanken är alltså att man ska strömma igenom den här farpen. Och det är det som gör att vi får större kapacitet på vägbaserna.
som är lite mer realistiskt än bara ta två i taget som vänder. De ser ut något liknande allihopa, så två vägsträckor med en farp emellan. Frågor på den? Samband och diskod inom gruppen. Kanal Adam inom flygplats eller vägbas. Kanal 1 reserv 2an, där ligger då spaningen och rapporterar vad som händer. Och så den gäller att lyssna på men inte prata på mer än om man ser fiender och ska lämna en lägesrapport om fienden. Så det är radiotystnad i övrigt. Kolla att ni har DCS Options Audio Helmet, att den är på. För att det kommer alltså radiomeddelanden från Stril i form av alltså vanliga ljudmeddelanden. Men det kommer även textmeddelanden som backup. Frågor på dig? Ja, en fråga. Det är radion inställt på samma på alla alltså? Ja. Okej. Okay. Tack. I övrigt så är det så att på Krasnodar, som ligger då en bra bit bort, så står det reservflygplan och de kallas för grupp SWAT 1, 2, 3, 4. Så det är alltså gott om reservflygplan där borta, och det är alltså om era flygplan tar slut och ni inte kommer åt dem, så kan ni gå dit bort och sen, men då får ni alltså ladda upp dem själva och flyga till stridsområdet därifrån. Sen kan ni då byta namn till er stridsgrupp som ni hade från början om ni vill. Men det här är bara för att skilja ut dem nu när vi startar och ska välja flyggrupp. Vi har ju valt grupperna så det fungerar. Så att det är klart så. Det var briefing. Frågor? Nu har jag en fråga angående holdingen över Napa. Efter egen förmåga, eller ska vi samordna någonting typ 1000 meter vänstervarv och sen så tar vi höjdseparation, eller hur vill vi göra med väntläget i Napa? Jag tänker så här att nu tar vi 5 minuter i varje grupp för sig i grupprummen och bestämmer hur ska vi agera gruppvis, och sen återsamlas vi här om 5 minuter för att kunna starta upp spelet. Det grupp röd får bestämma själv hur ni vill agera i det väntläget. Det är uppfattat. Då så, då går vi ner i grupprummen. Vad har vi för grupper? Det är röd går till grupprum 1, blå till 2an och gul till 3an. 5 minuter. Yes. Ja, vi utgår. Verkväll. Det är vi R2 bara. Mm. Ja, Arak på min. Ja, jag byter till... Har ni hoppat in? Om ni hoppar in då så byter ni till era Discord-grupper igen då. Så kör vi alltså 1, 2, 3 på grupperna, röd, blå, gul. Mm. Ja. Ska vi dela upp i mer grupper också eller? Det blir 8 stycken då för våran del. Ja, men 1 och 2 kan ju vara för röd. 3 och 4. Eller... Jag tänkte jakten kunde hänga ihop. Ja, okej. Okay. Ja, det bestämmer du. Vi ska leva. Vill attacken ha varsin grupp? Nej, jag tror inte. Nej. Eller då ligger ni på samma. Då kör ni 1 på attacken och sen blå 2 och spaning 3. Jag har inte riktigt bestämt. Ska första roten gå med robotar och andra roten med raketer? Och så får ju någon... Ska vi spegla det på grupp 2 också då? Väntar raketer svårt, Stellan? Ja, men vi måste ju vara beredda att gå mot markmål, ja. Ja, vi måste vara beredda att gå mot båten, va? Ja, typerna. Som vi inte vet vad vi ska göra. Det är ju enda sättet att lösa det på så här. Annars får vi gå ner och landa med dem. Vi ser lite vad det står här. Vi tittar där. Ja, den ligger. Vinstkontroll på F22. Då skulle vi kunna lägga en M-punkt på 3an till exempel. Ja, jag tänkte. Det var nästan något sånt. Om man tittar på navigeringen där. Läser det 5. Annars är det.
Så det måste ju vara något som vi kan släpa med oss, eller vad säger du, Stellan? Ja, exakt. Vi måste ju ha något som vi kan. Vi testar för minuskontroll på F22. Så vi inte sabbar vårt knappsystem. Och sen har vi ju... Minuskontroll på F22. Sen har ju vi punkterna till vägbaserna ända upp till 9 där sen. Så. Minuskontroll på Victor 20, eller Radio 20. Ja, just det. V6. Ja, aha, de har lagt dem med... Med låla siffror. Jag vet inte vad de har nummer, ja. Eller har satt de? Satt vi på M3 då, eller? Ja, var 7. Och 90. Mm. Femma. Nu ska vi se vad jag har för last. Ja. Femma. Jag har BK90, det hade jag inte tänkt med. Eller? Har du last? Ja, jag har ingen last. Alltså. Jag har ARAC. Mm. Var det grupp 2 som skulle ha ARAC eller? 304 tycker jag tar ARAC och 102 tar raket eller robotarna. Vi gör grupp 2 likadant också eller? Det spelar ingen roll. Och sen Johan 24 kan ju vara bra kanske. Vad tror ni? Ja, ni har ju 74 då, bara ställan på hjärnan. Mats, vad lastar du? Jag läste ARAC och så hänger jag på 224 också på vingspetsen. Fall i fall. Jajamän, då hänger jag på dig. Kör du mixad ARAC? Ja. Jajamän. Då ska vi se. Åh, nästan titta. Där hängde det något. Gallo, tar du med raketer då eller? Ja. Det lät så, ja. Då ska vi se om vi kan ladda om den då, så inte den har strul med. Just. Vägbaserna har 90-nummer, men omöjligt att se vilken som är vilken. Får man väl se när man har punkten där. Man kan väl trycka på teta där, eller? Eller är det något sånt? Ja, just det. Ja, det ser du. Det är basen där. På T står det, va? Det står låla-numret på T. Ja, Victor 24. Det är det som ligger inlagt. Jag tittar på B6 och de här. Det är låla-numret som ligger inne. Står du en jordkula eller står du på plattan? Nej, jag står jordkula. Aj, ja. Har ni inställt på att fälla hela raketlasten då, Stellan, gör vi, va? Och går hem och laddar om, eller? Nej, jag tycker ni ska ställa på singel, alltså skjuta. Okej. Okay. Eftersom, ja, tar man det från verkligheten så var ju raketerna egentligen till för att varna. Mm. Alltså, börja initialt med att ställa den på enkelskott, alltså, så ni skjuter 4 då. Mm. Och då är det hur är det? Ja. Hur är det med enkelskott? Ska vi ha båda switcharna ner för att det ska funka? Eller hur? Nej, det? Nej, inte främre. Främre ska stå uppåt. Sätter du främre ner och så får du långt skjutavstånd. Jo, men jag får okay, kan jag släcka för och fick bättre träffverkan på singel om båda var neråt. Ändå släck nos. Men det funkar bra ändå nu, eller? Ja, ja, det, ja jag tycker det funkar. Ja, nej, men då alltså, lyssna på dig. För att det blir tokigt i siktet så att säga. För du får ju ett väldigt tokigt sikte som börjar blinka och hoppa. Ja, hoppar gör det särskilt. Ja, därför att du kommer ju innanför minsta skjutavstånd egentligen. Men jag vill minnas att de gick lite långt annars om man kör. Ja, 20 meter. Har du check. Ja. Men du kan ju sikta. Men så det fanns. Och för RB15 då, vad ska vi ha för switch-inställning där? Mamma. Vi skjuter attack och sen så skjuter du den i nabbläget. I ett sånt här läget som vi inte har. Så det funkar det som en RB5, alltså samma. Så, och så skjuter med impulsvis där. Impuls. Och då får du alltså ha främre serieimpuls, främre neråt. Ja. Och andra uppåt då. Ja, egentligen. Ja, vi har ingen val egentligen, ska den stå neråt, men det brukar inte spela någon roll. Du kan ställa väggen in, för det står standard där, okay. Som preparering för robot 15 heter. Det andra är för en val. Ja. Det är bara att... Ska vi starta upp eller?
Mm. Alla laddare. Ja. Ja. Har vi lite motor. En grupp två också då. Kör sig till motstart. Ska vi göra motstart då, säger du? Ja, då bestämmer du. Ja, har vi fått någon startorder än eller? Nej, ah, jag har inte hört något. Vi ska väl ha igång SRS också förstås. Hörde, ska vi starta upp motorn och gå ut och taxa ut och ställa oss? Eller ska vi stå kvar i kulen och vänta? Vad är det som gäller egentligen? Vi ska nog starta och ta väntläge, vad jag förstår va? Ja. Vänta. Mm. Ska vi ta en appa va? Ta 24 då. Appa, ja. Och sen lyssna av spaningen på kanal 2 sen då. Kanal 2 ja. Nu ska vi se, Viktor Röd. Connect, så vi ser att den funkar. Ja, oh, där. Där kommer. Ja. Där. Ja, då så. Den funkar. Okej, röd, då lägger vi oss kanal Adam. Röd 1. Röd 1 anmälan. Ingen som hörde. Vi har gått med. R2. R2. R4. R5. Då taxar jag ut den. Röd ett stuckit. Röd ett taxa, ja. Ja, okej. För vi står inte samma vän då, heter. Nej, vi kanske är spridda på något. Jag kör inte höger uppe på plattan där, får vi samla ihop gruppen. Ja, det är Victor 21 och Victor 24 som taxar ut nu. Ska vi se, vart har vi... Ja, du står där borta stället. Jag parkerar på plattan där borta vid... Parkering 56 där då. Mm. Då kommer vi efter röd 5 och 6. Vad var det för kun helge? Kommer du ihåg det? 2013. Temperatur 26 grader eller något. Så det, om man tittar i nybåden så står det faktiskt 1006,6 på kun helge. I briefingen? Nej, i nyborden som har liksom själva DCS-datan. Om du öppnar nyborden första sidan med alla brytpunkterna så står det... Mm. Och det är det, ja. Utöver havet så verkar det vara 1006 på B3 där ute. Ja, ja just det. 1004 har vi. Ja. Och röd 5 kan du släppa förbi röd 3 och 4. Jag tror vi får göra så att... Alltså så där är röd. Är det så? Där kommer... Det är lite förvirrande när ni ser numren. Jag vet att se fiendnumren. Det är... Röd 1. Där kommer ni emellan. Röd 3. Okej, då... Röd 1 ställer upp för mig. Vad var det? Hade vi gjort om B3 till målpunkt? Eller jag missade lite det. Ja. Ja. Fixar det sen i luften. Eller ja, du kan ju göra vilken punkt du vill egentligen. Bara du vet vilken du har. Ja, just det. Så inte sabbar nattsystemet. Flytta runt rana. Yes.
mellan. Två. Sju. Åtta. Åtta. Och. Rödigt. Rödigt. Full gas. Ja, vi kan räkna på. Tre, två, ett och tänd. Två och tre. Röd tre. Tre, två, ett. Ja, oh, grupp två istället. Så vi kör full gas med första rutan. Sen räknar jag med det. Släpp på tre, va? Ja. Som gick plugg förbi istället, vet du det? Och ja. Mm. Kort när man skjuter RB15 är det alltså navläge och sen bara klicka i rätt avstånd. Ja, det är riktigt. Jämst. Enkelt. Ska du skifta till en annan kanal också, eller vad skulle du göra? Skifta till kanal 2, eller vad vill de skulle göra i luften? Yes. Ja. Så de siktar på. Har vi någon jakthörna i vägen? Innebär det att vi är i krig nu? Vad är din position? Nej, men. Röd 3 och 4.
4, ni stannar med raketerna öster om Anapa tills vidare och går ut med roboten. Ja, vi uppfattar att grupp 3 med öster om Anapa. Okej, grupp 2 då. 5 till 8, då går vi mot målet med våra robotar. Är det uppfattat? Ja, X. Var vill du ha 7 och 8? Ja, vi går tillsammans alla fyra ut i två skilda Europa. Vi går lite breddat, ni går breddat höger på oss. En kilometer ungefär och sen i målen. De har ju bara raketen. 7 och 8, det finns landstigningsbåtar på väg in mot stranden, relativt nära stranden. Ni kommer se dem. Okej. Okay. Okej, det låter som mål för röd 3 och 4 landstigningsbåtar. Jag hade uppfattat position från oss. Vänta. Jag kan skanna med råden. Vi får möte rakt fram, va? Eller vad är det för någonting? Jag ser bara roten framför oss. Vi har mål rakt fram. Ja, de där, okej. Okay. Landstingsbåtarna är någonstans rutan CK 37. Röd 1, vi har ett antal fartyg nu på avstånd 95. Jag går upp åt höger så får vi dem lite från sidan i stället. Flott 2, har du låga moln, helikoptrar. Jag har flygt till vänster om oss också, 7. Där är de där, just det. Jag har lite... 72 är bekämpad och jag ska flyga fortfarande, ta mig hem för landning. Och som sagt, vi har blivit attackerade av fientliga flygplan. Jeffs i klockan 2. Ser du båtar också? Klockan 2 ser jag inga båtar, men där var klockan 10 ser jag massor vissa grejer. Ja, fast snett framåt höger från var vi är nu. Ja, det är det troligen landstigningsbåtarna du ser, va? Det ser jag nu. Ja. Vi ger oss på dem. Jamen. Upptagning. Ja, jag radar låsning från någon jakt. Jag har 3 på bara. Någon har skjutit på dem, va? Japp. Först är uttagen. Jag ser fler precis till vänster, Jeffsy. Yes. Jag går in på först. Ja, jag har lås på här. Eller lås och lås. Jag har ett på kornet, heter det. Väldigt lågt. Ja. Jag får gå om. Får ingen indikation på sikte? Nej, jag var alldeles för lågt. Ja, jag följer med dig. Ha lite koll i luften också, för vi hade någon form av jaktradar här. Det var 3 stycken till bakom. Ja, jag såg det. Röd 1 passerar de här landstigningsfartygen nu. Jag har massivt lagg då. Det var någon som sköps. Till vänster om oss har vi någon större båt också. Kan lite uppsikt på den. Jag vet inte vad det är för någonting. Ja, jag går ut och kollar. Det är det, Mats. 7. Vi har en båt till vänster och sitter på den alldeles för nära. Alldeles för nära, ta ut den. Röd 1, följer det här. Har du fällt? Har röd 1, vi fäller nu. Ja. Här är den. Fan, bägge mina rådor. Det gick. Det var inte bra.
Sju var båtar rakt fram, va? Japp. Och någonting låser bakifrån. Någonting låser bakifrån. Japp, märker. Det är, vi blir beskjutna bakifrån, Jeffsy. Kort distans. Så det är ingen fara. Trean är bekämpad. Jag provar att gå upp och se om jag kan rulla ner och hinna. Ja, jag försöker ta någonting här. Det var väldigt svårt att se. Ja. Det var för nära. Det var helikoptrar. Vi hade helikoptrar. Det var inte båtar. Nej, här är du. Ser jag någon som går ner borta till vänster? Jag håller nästan på klippen med roboten. Vi är bekämpad och laddar om. La fem kontakt med egen vinkel väster om Nordås. Det ryker. Ja, det är gul X som är på väg hem. Jag träffade din ena vingen om någon. Din vänster vingen rinner kraftigt. Ja, det är bra i här mörkret så att man ses. Och det är gul 1 som är på väg hem för landning. Vi får se. Ja, det är en rygg, ser vi på dig. Tackar. Röd 4 går till BE9 och laddar. Röd 5 från 6. Nej, det går inte. Ja, kom igen. Jag har havererat. Jag tappar dig. Jag hämtar en ny maskin. Riktning 250 rakt ut mot fartyg 30 km. Yes. Riktning 250. Höjd 500. Börjar. Bim. Där. Robot 15 går in här. Ja, jag siktar på ubåten i alla fall. Ubåten? Yeah. Men det är helikopter på väg in mot den där. Och det är helikopter på väg mot ubåten? Ja, där och kommer de från söder och åker. Fiskjakt vid Navvård, 1000 meter, över spaningskärran gud. Ja, röd 1 har ju robotar kvar. Gul 2, ett fartyg är träffat, 5 mål återstår. Ja, rörigt uppfattat. Omlagning. Är du med, UFC? Nej, det är inte med. Jag vet att du är rakt söderut. Sen ska ta sig med hittare. Ja, du letar skada, landar. Rålar runt, går in. Men vänta ett tag nu, är alla helikopter fientliga? Jag har ju en Bertol här. Det fanns inga civila. Nej, den är blå också. Okej. Okay. Så vi ser där. Gå 7 mot B2. 7. Tatt ut en cargo ship. Vi går mot en annan. Jag har jakt på ungefär 210 grader. I alla fall enligt radarvarnare. Hej. Hej. Är det bra? Är det bra? Ja. Där då var det ryker, Jeffsy. Ja, jag ser dig där också. Jag kommer ifrån. Ja, jag går upp igen och så går in på nytt och rullar runt. Men vad bra, då håller vi oss och omgivar båda två. Men det är sökradar. Röd 2. Försöker ha lite koll på. Röd 3. Röd 4.
det var snyggt. Vänster medvind bara. Gick lite långt. Gick det lite långt. Är det där jag möter här? Se vart du är någonstans, Mats. Japp, jag går in igen. Röd 6, anmäla. Ja, jag är på väg in och ska landa. Jag är på väg in och ska landa. Ja, jag har uppfattat. Jag är på väg ut. Vänta då. Alla bara 22. Röd 4. Vad har du för status? Jag har precis landat. Sikta lite framför tror jag, va? Ja, det blev framför. De går lite långt. Ja. Stå på benen. Det är jäkla långt ner alltså. Tvungen att skjuta. Nu har jag kontakt med dig i alla fall. Ja, men jag ligger i cirklar här och går in igen. Jag tror de är rätt, så vi har inte så mycket mot oss. Två salvor kvar har jag som jag kan skjuta. Yep. Ja, det är gul 2 här. Jag har jakt efter mig. Jag är på väg mot Novorossisk från havs. Blå 5 uppfattat. På väg. Ja, från blå 1 är det fartyg i närheten av ubåten som vi behöver mota bort. Det ser ut att vara mindre båtar. Röd 3 på väg mot ubåten. Ett cargo ship till ute. Blå 5 i strid. Det är snyggt. Det har varit bara damaged. Fyra bombplan högt väster om Norrköping. Vi fortsätter att cirkla här, Jeffsy, till vi verkar rätt så... Jag har en raketmälva kvar. Ja. Rearming complete. Se om jag kan få någon. Men. Blå 5 i strid med 5 mot 1. Välkom någon av 20-25 meter. NS 24-7. Vi laddar om på en APA just nu. Nej, jag är tom. Fyra bombplan på vägen mot Novo. 2000. Mm. Okej, 7. Jag är helt ren. Ja, jag har... landstig till ubåten nu. Röd 7 också helt ren. Vi går tillbaka. Anappa. Kontakt med dig. Ja. Nej men du, det behöver ja. Någonting uppe i luften, två stycken.
bombplan av här. Har du någon jakt med dig? Jag har jakt med mig. Till vänster om dig ska de vara. Kanske en bit bakom om du svänger ordentligt vänster. Ja. Jag ska bara ställa om så länge. Nej, men det här är bomb. Det är fast en MiG 23 eller 27. Attacken från spaningen. Jag tror färdig laddad. Attacken från spaningen. Attacken. Jag vill att vi ska börja ombeväpna till robotar. Var har vi bombplan någonstans? Har vi fin i luften eller? Har du det visuellt, Jepsi? Ja, jag ligger bredvid dem. Ja, kan du ge mig en position var det är någonstans? Ska jag gå upp och hjälpa dig? Mot ubåten är de. Ja, du uppfattat. Jag går mot ubåten. De kommer från sydväst. Ja, uppfattat. Jag kan inte identifiera om det är SU-24 kanske det är till och med. Vilken höjd har den på? Vilken höjd? Jag ligger på 1000 meter. Uppfattat, jag är på väg in. Då ska jag flytta på mig så jag inte är vägen. Ja. Jag är på väg in också, Jussi. Ja, jag lägger mig på sidan så att jag inte har plats. De släpper facklor nu, va? Är det de som släpper facklor? Ja, jag skulle tro det. Då har jag... Ja, men då är det någon som har tagit en. Bra. Jag går in bakom läget. Utan nu. Martin, Margot. Mina robotar gick bägge två tyvärr. Hur gick det med dina? Ja, mina också ställa. Mina två missar också. Ja, mina träffade i för sig, men de lämnar flygplanet samtidigt. Jag tror att mina gick en och en, för jag tog en och en till för att få fälldlast. Men ja, tanken var ju att vi skulle byta sikte så att vi går in och fäller lite spritt så att säga, men och sen går ut och går in igen. Mot basen. Jag visste inte ens vad vi sköt mot. Om man säger så. Jag släppte när du släppte. Det är jakt, eller det är bombplan på vägen, hörni. Okay. Mot? Mot flygbasen som är närmast vattnet. Anappa. Okej, det är vi det. Ja. Vilken punkt var det? Röd 5. Var du B3? Jag är Victor Svet. Jag går upp i moln just nu också. Jag flyger viss EMC här lite. Nu ska vi se. Där är han, tror jag. Jag åker tillbaka och laddar om. Ja, röd 2. Ja. Glöm inte att ställa om LS till 90-001, annars får du något fel. Nu ska vi se, vad svarar du nu här? Göra vad? 90-001 på LS. Så du får rätt startbas. Rätt lål alltså. LS 90-01. 90-01. Mm. Eftersom det är Anapa vi startar på. Annars blir jag galet. Är det på rätt lål då? Ja, 90-01 på LS. Startbasen. Ja, just det. Men ställer jag vredet på reflåla då? Ja, reflåla in, ja. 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 Hela basen av en varsinka bombar. Jag tänkte att om vi går ut och försöker svänga upp och dela på oss lite så vi skjuter. Om vi bestämmer så att det ligger flank vänster när vi kommer i luften. Och så kan vi dela på oss på väg in mot målet, får vi se. Ja. Om vi kan få robotarna att gå på olika båtar. Du får gärna berätta sen i vilken riktning exakt och avstånd som du ser målen så att jag vet vad vi skjuter på om du har möjlighet. Mm. Röd 7, ett slag. Röd 5, det där är en Chinook så det är... Var det där team friendly? Det är en Chinook det där. Okej, röd 1, full gas. 3, 2, 1, 5. Och 3.
Mark 23 bekämpar vi norra årskrig. Ja, röd 8 är på väg tillbaks för omladdning. Det är du som går lågt eller? Ja. Och det jag mötte eller? Det vet jag inte, men jag går lågt mot Grymsk. Jag går lågt mot Anapa. Ja, det var det jag mötte. Då är det bara att svälja den nollet där. Ja, röd 5 var det du. Han skjuter ner en sur 24 precis. Okay. Jag har gått tillbaks till basen igen. Request rearming. Copy. Chief, turn on the ground power. Röd 2. Copy. Så jag flyger rakt ut också framför oss. Är det, vad tror vi om det? Och över landstigningsbåtarna. Okay. Är det någon av oss, tror du? Vi mötte just en Viggen här ute. Rearming complete. Han röda 8 går in för landning mot Grymsk. Vi kör samma igen i EFC. Jag är på marken. Jag väntar till du är klar. Okej, då ska jag skynda mig. Mm. Är Grymsk helt eller? Kan man gå in på Grymsk? Ja. Eller ser okej ut. Då ska jag tror jag ta direkt på. Gå lite snabbare. Anapa, är den okej också? Tror jag. Är Anapa basen hel? Frågas. Ja, ser de. Ja, jag tror det. Anapa är... Röd 8 till Grymsk. Landar på en gång. Sorry, Packe. Ja. Sorry. Röd 1 från röd 2. Vad jag kan se så ligger de nu på rad i princip från där vi är. Ja, jag ser det också nu då. Jag ser det också. De såg bättre ut för. Men då, vi gör så här. Har du kontakt med mig? Ja. Då gör vi så här att jag går in och fäller en robot. Och den fäller jag. Nu. Nej. Och sen. Nej, den gick. Då släcker jag. Och så går vi ut åt norr och låter den roboten verka. Så går vi in igen. Nej, jag fäller inte. Så, nej, fäller inte. Häng med mig bara. Så leder jag in dig sen och fäller din första och så går vi ut, håller vi på så, så får vi troligen. F6, kommer vi att titta på den här rackaren, ja. Jag står i barnändan. Ja, där. Jag ser. Svänga in här. Landa om. Vi fortsätter med raketer redan. Japp. Och 24. Rör ni in någonting mot markstyrkorna vid båten? Eller? Eller vart kör ni med raketerna?
Och jag är där nu. Röd 6. Jag startar från Krymsch nu. Så det kommer ta ett tag innan jag... Vart är du? Jag startar precis från Krasso där. Mm, okej. Okay. Men vi går mot Anapa då, eller mot ubåten där då, och försöker bekämpa. Ja, okej. Okay. Och 6, 7, 8, vad är era positioner? Sex är vi i ubåten och skjuter på markförband. Ja, femma landar på Anapa, last tankar och lastar dem och går tillbaka till ubåten för markmål. Mm. Finns, finns det några båtar kvar eller? Jag har två av fälten. Ja. Då går vi ut igen åt samma hållet och svänger jag in sen. Så. Ja. Måste låta den där roboten verka först. Jag har en mig bakom oss. Jag bryter av höger. Okej. Oh no, he's on my six. Okej. Okay. Oj. Han skjuter på dig. Du har någon precis bakom dig. Okej, okay. Jag är nog träffad. Ja, det gick inte. Där ser man. Det var oväntat. Ja, det var det. Ska se om jag kan få där igen. Ska se om jag kan få. Det är en bakom dig, Margot. Jag tror att mitt system frös. Jag får nog gå ju jag DCS frös. Ja, röd åtta klar. Ja, DCS start. Går du FC? Ja, jag är klar. Perfekt. Då rullar vi ut. Att vi går upp mot ubåten och ser om det är markstyrka först, sen vidare över sjön. Ja men. Jag är klar. Då
ska se vikt. Vi har två, har skjutit ner en mig utanför. Ah! Ligger i sig till över havet. Jagar av flera mig. Behöver du hjälp över havet eller? Ja. Strax väster om Anappa. Röd 2 ligger över havet, går in över land nu och har jakt bakom mig. Tyvärr ingen beväpning kvar. Ja. Yes. Finns det några marktrupper kvar eller? Ja. Vad finns de runt ur båten? Ja, på varsin sida. Det är inte bara egna då? Som står i ubåten. Du har egna jämte va? Jag har det. Jag ska kolla. Och där ser lite röda an. Okej. Ja, röd 5 går in mot Fina i öster. De östra landmålen går in på nu. Närmast ubåten har vi egna styrkor. Ja, du uppfattar. Jag ser nu. Mot Anappa. Har vi några luftmål kvar i närheten av ubåten? Eller vart? Om någon behöver hjälp. Röd 2 här, det finns förmodligen fler båtar. Jag har själv ingen... Jag måste hemma och tanka och ladda om. Mm, så. Ja, Röd 5 går in på de östra målen vid ubåten. Jävlar, de skjuter robotar. Och det är fiendetrupper då? Ja. Jag blev beskjuten där. Ja, så är det. Jag såg det på. Jag mötte det precis. Mm. De har nog fått en träff för mig. Har jag gått mark? Ja, det är någon som går marken där framme. Vad blev beskjuten av Backe? Ja, den markstyrkorna. Ja, det var en robot som sköt på det. Jag såg det var mitt framför näsa på mig. Det är från markstyrkorna. Jag har lite koll där borta. Mm. Har Röd 5 har gått till anfall och gått tillbaka. Bas, finns det någon luftmål man kan avlästa någon i luft med eller? Massa prickar ute till havs där till klockan 10 ungefär. 10, halv 11. Har du uranen igång eller? Nej, men jag ser dem på visuell. Några båtar eller något liknande. Och så har vi något flyg som kommer där borta klockan 10 eller 11. Ingen aning om vad. Där. Röd 2 kommer in från väster mot Anappa. Jag går över till kanal A. Väldigt aktivt på radarvarnan från klockan 1. Japp. Yep.
Ser du där klockan ett, Jeffsy, på marken? Är det ryker, eller? Ja, det ser ut som det är lite mål på marken. Hitom? Ja, precis. Massa träd i vägen. Klockan tre nu. Klockan tre? Nej, det ser jag inte. U-båten klockan två. Den, ja, jag ser. Massa mål. Där det ryker. Ja, men hade vi inte något... Jo, vi hade hembärn där. Det är svårt att avgöra. Ja, precis. Om det är vårt. Blåa är våra. Jag har... Någonting rakt fram. Ja, submissil. Oj, se upp därifrån då. Vi bryter vänster, eller? Ja, bryter vänster. Vi går lågt, full fart. Träffad. Skriker de aj när ni skjuter på dem, så är det säkert våra. Men så säger de charotja. Alla akbar, säger de. Alla akbar. Iglar där. Hur är det med röd 2? Är du nere på Anapan? Jag är på väg. Ja. Jag passerade ubåten just nu. Jeps, ja. Gick du ner eller? Gick ner. Ja, jag är på det. Men det... Det är ett igla team där. De är ju väldigt svåra att se. Ja. Jag har två här. Jag har nästan inget bränsle kvar. Så att jag måste ner. Annars har jag en missil kvar. Men... Nu åker nog Uno ner också. Har ni igla över ubåten där eller? Nej, den väntar bättre om ubåten där. Okej. Väster, öster. Ja. Nej, väster om ubåten. Och de är ju i princip omöjliga att se. Ja. Ja, röd 5 i luften igen. Röd 6, 7, 8 anmälan. Ja, 8 sitter och flyter lite på vattnet just nu. Och röd 6 anmälan. Till vänster om dig, Matt, har du båtar om du inte har sett dem? Ja, ingenting på radarn. Jag går in på Anapa långt 0,05. Ser du dem? Ja, ska jag säga klockan 7. Ja, jag har dem. Ja, precis. Du såg explosionen. Ryker det i den norra av de två, eller? Ja, det kan stämma att det är den norra. Då tar den södra. Jag går in på den södra. Så finns det någonting där borta långt. Är det något kvar borta vid båten? Ja, det gör det. Det finns röda punkter kvar. Jag är på väg ut. Röd 5 är på väg fram. Jag kommer upp en high drag där. Ja. Du skulle kunna lägga en low drag på de här målen som ligger i fastlandet innan landtungan ut mot ubåten. Mm. Ligger på rad. Mm. 7 punkter. Det skulle kunna gå och bekämpa ganska bra. Ja, 5 mil till Anapa när så söders. Röd 5 går i legacy anfall. Får vi till något samlat så vi trycker tillbaka något, eller hur ser det ut? Det är någon som har något faktiskt lägesbild. Röd 5 går tillbaka mot Anapa.
Röd 2 lämnar banan på Napa. Banan är fri. Ta använd bana 04 från havet och in. Oj, oj, oj. Röd 1, står du här på någonstans? Nu använder SRS-en något. Ja, han kanske är i luften eller? Jag tänkte om han låg på Discord här, men det gör han inte eller? Han är mutad. Ja. Jag var väl in igen då? Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde jag. Vad är det som behövs? Är någon som har en lägesbeskrivning? Efter för attack. Luftförsvar. Då det finns mycket kvar egentligen. Vet du om det finns några båtar kvar att bekämpa eller? Det är någon båt kvar här. Jag vet inte riktigt var jag är, men tror jag är lite norrut. Är spaningen utslagen eller? Jag ska väl ropa på. Nej, jag har hört det. Jag hörde den på kanal 2. Några mer flytande mål längre ut i havet, om vi ska gå ut på dem eller om de kämpar dem. Ja, vi fick en kaka från initialskede som är bekämpat. Men vi kan göra en sväng till ut här. Jag ska ta och landa och takta på, så tar jag en sväng till från gur 1. Ja, det tycker jag är lämpligt. Ta en sväng och se hur det ser ut, så bekämpar vi landmål tills vidare tills du anmäler att du behöver hjälp med sjömål. Uppfattat, vi fixar. Ja, Victor 21. Kort final, bara 04 Napa. Röd 5 från röd 3. Napa, in field, 1-1. We'll take off. Gul 1, är det du som bekämpar mål? Blir gul 2 var det? Gul 2 i efterjakt, ja. Och gul 1 avser landa Anapa, tanka på och göra en svep ut igen västerut och se om vi hittar någon mer mål. Kan
Jag har två av sig lyfta från Alpa med två RB15 och leta sjömål om ingen annan föreslår något annat. Nu får du ställa om det där, för du hördes både på SRS:en och på Discord. Dubbel eko. Ja, så den inställningen har jag. Okej, för att du hördes både och. Ja, okej, jag ska fixa den till nästa gång. Röd 7 har fler sjömål på radarn. Riktning 210. Från Anapa. Har du uppfattat? Anapa, ligger det några i landningsvärv? Jag avser ställa upp på banan 22. Jag lämnar banan just nu, Anapa. Anapa, röd 2 ställer upp banan 22. Har du 01 på basväljaren och kanaladan om du... Ja, det tror jag. Eller vi... Okej, vi ställer om den. Du menar den högra switchen? Den högra av de här rattarna under radio. Där ställer du in 01 om du är på Anapa. Och så trycker du kanaladan. Intressant. Det är alltså för 90-01. Just det. MIG 23 utslagen. Anapa, röd 2 ställer upp på bana 22. Perfekt. Vi får se om någon protesterar här nu. Så byter du till Grimsch då? Då är det 90-04, då ska du ha 04. Bland. Det här är för komplext för mig. Mm. Over my pay grade.
Men nu möter jag ju flygplan här på banan. Ja, men då har de nog inte lyssnat på dig. Nej, det har de nog inte. Jag tror att det är två på final här. Jag vet inte. Mm. Ja, ja. Jag får hoppas att det går bra. Vilka var det? Två på väg in på final här. Eller en. Ja, du är i luften nu, Marot. Nu är jag i luften. Ja, okej. Jag tar så. Röd 8 går in på jakten här. Vad är du, Jeff? Jag håller på kurvar ute. Söder om ubåten någonstans. Japp, jag går. Jag går dit. Monsieur. Mr. Falcon, du är eftersökt på kanal 2. Ja. Ah. Har du vapen, har du raketer kvar? Jag har slut på ammo. Jag ska ha en 24 kvar. Ja, ah, inga raketer. Okej, okay. Jag såg att du tog ett fartyg där ute. Nej, det... Ja, raketer har jag. Du har det, för att det är gul 1 är på väg och har troligen kontakt med ett fartyg. Vi kan anropa yep. Gul 1, han ligger på kanal 2. Japp. Yep. Röd 5 till röd 3 till röd 5. Ja, gul 1 från röd 7. Ja, röd 7, kom igen. Har en runda raketer kvar om du har något sjömål till. Vem är det som turvar där ute med mig med en Mickey 23? Här är det röda. Ja, det är bra. Jag är tom när jag ligger bakom honom. Ja, bra. Stressa lite igen. Röd 7 från gul 1. Jag... återkommer när jag hittar något fartyg här. Det försvann från ytan, så det kanske var bekämpat. Nej, ja, det är bra där. Vad är det för status på ubåten? Ubåten får inte röra fortfarande, tror jag. Hallå, en bombmatta i närheten av båten och slår mot infanteriet där precis. Ja, jag ser det, den norra infanteriet, för det andra är ytterst där vårat. Ja, jag slår på den som låg precis för ubåten. Det är nog, ja just det. Jag går in där med. Två helikopter.
Kalle 72, östlig kust. Ser ni skillnad på vilka infanterier ni kan skjuta på då? Enligt briefingen så har vi ju eget på F10. Spanar ytterligare västerut, men än så länge inget eko från ut. Det är ingen infanteri alls där. Överhuvudtaget. Fan, lyckas ni med det? Vänta, vad säger vi? Har blå eget infanteri på F10. Där. Också. Till alla från övningsledningen. Övningen avslutas. Landa närmaste flygplats och samlas i ordersalen. Det känns som vi är färdiga lite, va? Jag vet inte det. Jag tror det är... Bara den skulle landa och ordersal. Ja, just det. Då gör vi så. Någon som har gjort sig rik på att sälja oljedunkar i alla fall. Saken är klar. Ådesal. Viktor är det.
Då är alla tillbaka igen då. Kul. Vad tyckte ni om den här sortens uppdrag med totalt kaos och okunskap? Övning. Jättebra. Jag bara säger från spaningens håll då. Så var det ju, det var ju en grupp fartyg som var längre ut i sjöss. Det var den som Lars-Erik rapporterade in. Den var ju ganska okej, för den var ju en bit ut och de rörde, jag vet inte om de rörde sig överhuvudtaget faktiskt. Men sen var det ju, jag flög lite närmare kusten och då upptäckte jag att det var ju, landstigningen var ju i princip redan igång. Så det blev ju liksom panik där. Men det löste ju sig till slut ändå, men det blir ju lite kaosaktigt. Det var lite meningen också. Ja. Och jag blev ju påskjuten också ganska snabbt. Så att vi hade ju inget jaktstöd heller när vi stack iväg. Så att vi var ju helt ensamma i luften. Tyvärr. Men de fick väl tillstånd, så det var jättebra. Vad sa du? De fick väl tillstånd. Då blev de nedskjuten. Ja, just det. Det var jättebra. Då bara skjuta ner allting. Ja. Men jag tog mig hem i alla fall. Även om jag inte fanns med på FG-kartan. Så jag lyckades landa. Så att jag blev inte bekämpad utan bara påskjuten, om man säger så. Mm. Sen tog vi och övergick till annan uppgift eftersom vår spaningsuppgift redan var klar, va? Eftersom vi redan hittat alla målen. Bedömde vi. Mm. Det var lite svårt att rapportera positionen, för det var ingen som svarade på kanal 2. Ja, nej, men tanken var inte att alla skulle svara, utan det skulle vara bara lyssna på er, att ni är på den rutan och ser något där, och sen ska de andra reagera på det utan att behöva prata på radion. Men det är bra om man får någon form av återkoppling så att man kan fortsätta. Ja, men jag svarar ju, Lasse. Ja, du kom med luften, det var jävligt bra när du kom. Jag fick ett tag på det. Perfekt. Men det var innan det, tyckte jag. Ja. Vi börjar från början, så var det en fantastiskt fin genomgång och briefing av det hela. Det var riktigt, riktigt professionellt. Allt samlat. Med någon som har några frågor och så vidare. Det här var väldigt snyggt upplagt det hela, så att säga. Sen hände det väl kanske en del saker på vägen. Jag flög rote 2 i första jaktroten där. Och vi klarade ett antal svep i försvarsgruppering fram och tillbaka, men sen plötsligt kom det fiender när vi var i ett läge i sväng, när jag var i kolonn redan från början, och då hände det saker till, och det är svårt att hålla kontakt i svängen, så att jag blev nedskjuten. Jag vet inte vad det var som tog det där, Uno. Nej, jag vet inte heller vad det var, men vi var ju precis när vi gjorde vår sväng och jag låg innanför, så jag kom ju i kolonn i svängen, så att säga, va? Och så såg du fienden stack rakt fram och jag var för långt bakom för att se. Och så, då hade jag ju inget skydd, men du klarade ju det i det hela. Men det är svårt när man ligger långt ifrån oss sådär. Sen tycker jag vi skulle haft en SAVAC-funktion kanske, så att man kunde rapportera in till någon som kunde skicka vidare till berörda enheter, va? Alltså det är klart att varför vi nu hade en spärrbana, det var väl för att vi inte hade någon radar. Annars hade det ju varit väldigt bra med någon sorts form av, som du säger, SAVAC och sånt där. Jag sköt ner en egen när jag väl hamnade ibland en massa flygplan. Jag vet inte vem det var jag har sköt ner. Det träffade bara i alla fall. Sen startade jag om och så flög jag ut, och då blev jag nedskjuten utav någon. Tydligen så hade ryssarna luftvärn runt omkring ubåten där. Ja, du sa jag blev nedskjuten av någonting, något konstigt namn, jag kommer inte ihåg. En märkvärd, va? Ja, Igla var det. Jag såg den så fint ifrån luften, de stod och sköt ner en efter en. Det hade Feldin inte gillat.